Tack så mycket och hjärtligt välkomna till oss på Energihuset. Kärnkraft. Årtionde av spännande jobb heter seminariet vi kommer ha nu. Men för att få lite mer information om hur ser det ut på kärnkraften, vilka behov finns det, så skulle jag vilja välkomna Carl Sommerholt upp på scenen och ge oss en kort introduktion. Ungefär så många medarbetare finns det i Vattenfalls svenska kärnkraft- och kärntekniska verksamhet. Det är kollegor vid kärnkraftverken Ringhals och Forsmark, naturligtvis. Det är kollegor i verksamheten inom kärnbränslehantering, SKB, som forskar, utvecklar och ska genomföra ett slutförvar för det använda svenska kärnbränslet från våra reaktorer. Det är kollegor vid kärnbränsleverksamheten Vattenfall Nuclear Fuel som ansvarar för att se till att vi försörjer våra kärnkraftverk med uran och kärnbränsle. Det är också medarbetare vid vår omfattande projektverksamhet som bedriver stora projekt och håller i vår teknik och arbetsmodell för det. Så får vi inte glömma kollegor inom utbildningsverksamhet, vår speciell utbildning med kärnsäkerhetsutbildning, KSU. Och så har vi naturligtvis en verksamhet som nu byggs upp för kärnkraftsavveckling. Som bygger upp spetskompetens för att ta hand om och avveckla de reaktorer som ska tas bort. Om man tittar inom den här verksamheten så har vi idag ungefär i snitt 25% kvinnliga medarbetare. Och ungefär samma andel kvinnliga chefer i några verksamheter är vi redan på en nivå där närmare hälften av cheferna är kvinnor och närmare hälften av medarbetarna också är kvinnor. Vilket ju är väldigt roligt men inte framme än. Så mångfaldsarbetet är naturligtvis en väldigt viktig aspekt på vad vi gör nu och i framtiden. Och inte minst när vi tänker rekrytering. 700. Ungefär så många medarbetare planerar vi med att rekrytera till vår kärnkraftsverksamhet under kommande 5 år. Från nu fram till 2018. För vi, som så många andra industrier, har pensionsavgångar. Vi har medarbetare, duktiga medarbetare som kommer in, arbetar ett antal år i kärnkraften, meriterar sig och går vidare till annan verksamhet inom Vattenfall eller utanför Vattenfall. Och det är klart, i ljuset av det så kan man ju fråga sig hur ska Vattenfall och hur ska kärnkraften som industri kunna attrahera nya och unga talanger in till vår verksamhet? Och det kanske dagens seminarium kan hjälpa till att ge en del svar på. Tack Carl, det är jag helt övertygad om. Vi har en väldigt namnkunnig och fin panel idag och jag skulle vilja börja med att välkomna upp Sofia, Anna och Torbjörn för den första dialogen. Hjärtligt välkomna. Tack så mycket. Tackar. Jag ska börja med er, tänker jag, ungdomar på scenen här. Ni tillhör ett projektnätverk som heter PEP. Vad är PEP? Ja, PEP är en icke-vinstdrivande organisation som vill öka intresset för teknik bland gymnasietjejer för att vi på lång sikt ska kunna bidra till en mer jämställd teknikbransch. Mm. Och vi tror då att det här görs genom att skapa förebilder så att de här tjejerna kan se sig själva som ingenjörsstuderande studenter och även visa dem vad en karriär inom teknikbranschen kan innebära. Och vi gör det här då genom ett mentorskapsprogram där gymnasietjejerna är adepter till mentorn som är en ingenjörsstudent på en av våra skolor, vilka är Chalmers, KTH och Lunds
tekniska högskolor. Mm. Och ja, vi arbetar också då med företag för att visa vad man kan göra inom teknikbranschen med event och andra arrangemang som de kan erbjuda oss. Mm. Och sen vi startade då 2013 så har vi kunnat bygga upp ett nätverk på ungefär 1500 personer. Hur länge är man med det här nätverket? Är det under den ett år eller hur ser det ut? Ja, i dagsläget programmet är ungefär ett halvår. Men vi i projektgrupperna då, som Anna och jag har varit delaktiga i sitter under ett år. Och sedan så har vi en styrelse som också sitter på ungefär ett år. Men du kan ju gå från adept till mentor till med projektgruppen till styrelsen. Så det är ju egentligen hur länge du vill. Mm. Jag vet att ni har gjort ni har pratat med era medlemmar hur de ser på just frågan att arbeta med kärnkraft. Ja, när vi slängde ut den här frågan i vårt nätverk, då fick vi det mest frekventa svaret var att det var inte så många som hade tänkt på att jobba med kärnkraft i framtiden. Mm. Och det är för att det här beslutet som var förut att det ska avväxlas. Och då är det inte så många som tycker att det är någonting att satsa på. Sen när vi fortsatte och när folk fick diskutera om det här var någonting att satsa på, då är det många som tycker att det är en odynamisk bransch. Och sen har vi också lite så här problem med var kärnkraften ligger, att det inte är många som vill pendla de sträckorna. Mm. Och sen också risken med att jobba på ett kärnkraftverk, speciellt efter händelsen i Japan. Mm. Förvånade dig resultatet ni fick? Nej, för när jag började tänka på det själv så var det ungefär samma svar som jag hade från början. Mm. Det här är ju intressant, Torbjörn. Det de beskriver, känner du igen det här? Man känner inte till och inte kommer att tänka på kärnkraft. Du tänker ju rätt mycket på kärnkraft, tänker jag. Ja, det gör jag. Jag tänker mycket på kärnkraft. Men ja, jag kan till viss del förstå det. Vi har ju haft en situation, dels en situation tidigare också där det fanns en plan då på att avveckla kärnkraften till 2010. Sen så har vi helt nya förutsättningar nu, men bara så sent som för ett år sedan så diskuterade vi också kärnkraftens framtid. Vi hade då en effektskatt som var väldigt betungande. Och när då elpriset dessutom rasade så såg vi liksom ingen riktig lönsamhet i kärnkraften. Nu är den där effektskatten borttagen faktiskt sedan några dagar i stort sett. Den kommer vara helt borttagen från 1 januari 2018. Vilket innebär att vi har helt andra förutsättningar. Och nu planerar ju vi att köra en bra bit in på 2040-talet i alla fall. Men jag kan förstå att den diskussionen, den debatten har gjort att man kanske inte tycker att det låter som att kärnkraft är en framtidsbransch. Men man ska komma ihåg att det är få branscher ändå som kan säga att vi kommer finnas kvar om 20, 25, 30 år. Jag menar, vilka branscher, vilka företag kan säga det idag med den snabba utveckling vi har? Så att, och sen så tror jag också att vi måste bli bättre att förklara att bara för att man börjar jobba med kärnkraft så behöver man inte nödvändigtvis stanna där hela livet. Det är kanske så vi har tänkt tidigare, men jag tror att vi kommer se mycket mer rörlighet. Och vi kommer ha väldigt duktiga och kompetenta medarbetare som lämnar oss och går in i andra branscher. Men förhoppningsvis får vi också in duktiga medarbetare från andra branscher. Mm. Det vi kan konstatera är att vår personal är väldigt attraktiv på arbetsmarknaden. Så att jag tror att börja jobba med kärnkraft, då får man en väldigt fin grundutbildning. Bra säkerhetstänk, ordning och reda, bra utvecklingsmöjligheter överhuvudtaget. Men vilka typer av utbildningar är intressant för er när man ska få möjlighet att jobba på kärnkraften? Vill du kommentera det? Ja, när vi pratar om kärnkraftsjobb, då får man en känsla av att alla som jobbar med kärnkraft, antingen så sitter man i kontrollrummet eller också så håller man på att liksom ladda bränsle i reaktorn, men så är det ju inte. Vi har ju alla typer av arbeten. Vi behöver ju jurister, vi behöver ekonomer, vi behöver naturligtvis en hel del ingenjörer också. Vi behöver personal som jobbar med medarbetare som jobbar med personalfrågor och så vidare.
Men det är klart att relativt tekniktungt är det. De medarbetare som idag arbetar på kärnkraften, hur tycker de om detta? Är de nöjda med det val de gjorde för ett antal år sedan? Ja, vi är ju faktiskt lite bortskämda med att... jag sa det att bara för att man börjar jobba med kärnkraft behöver man inte göra det hela livet. Men faktum är att det är väldigt ofta så det ser ut. Vi har väldigt många medarbetare som stannar väldigt länge hos oss. Mm. Och det tycker vi naturligtvis är jättebra. Sen så är det klart att, som jag sa förut, det behöver inte vara så. Och vi ser nu, framförallt på senare tid, en ökad personalomsättning. Mm. Bland annat till följd av att vi har tagit beslut inom Vattenfall då, och tillsammans med Juniper att Ringhals 1 och 2 ska stängas ganska snart. Och det är klart att det skapar också lite oro och lite turbulens. Mm. Men i stort sett väldigt nöjda medarbetare. Jag besöker ofta både Ringhals och Forsmark och våra andra kärntekniska anläggningar och möter väldigt mycket motiverade och entusiastiska medarbetare. Mm. Men som sagt var tämligen okänt ändå hos unga ingenjörsstudenter. Jag ber er ta plats upp i soffan så ska vi ta och höra med några andra. Och då vill jag bjuda upp Axel och Romina. Välkomna! Då har vi Grön Ungdom och Liberala Ungdomsförbundet här. Och jag tänkte börja med dig, Axel. Du hörde lite grann reflektionerna från Torbjörn och också från unga ingenjörsstudenter. Jag tänker, om jag får kalla dig visionär realist, hur tänker du med tanke på den diskussionen här? Ja, jag tycker att det är väldigt roligt att vara här, vill jag först och främst säga. Och väldigt roligt att jag blev inbjuden trots att jag är miljöpartist. Att jag är visionär realist betyder att jag tycker att vi ska ha 100% förnybar energi i Sverige. Jag är glad att vi har ett ambitiöst mål till 2040 i energiöverenskommelsen. Men jag tycker att vi ska göra det på ett ansvarsfullt sätt. Och därför har vi en energiöverenskommelse som är blocköverskridande. Och det är ju klart så som har nämnts att även när vi avvecklar kärnkraften så kommer det ju att kräva kärnteknisk kompetens under många år framöver. Mm. Men går det att vara både grön och ingenjör samtidigt? Det går absolut. Och jag tror att det är väldigt många unga som lockas av energibranschen, av andra yrken just för att arbeta med hållbarhet och just för att vi har så många spännande utmaningar framför oss. Hör med dig lite grann, Romina. Vi har pratat mycket om i Almedalen om att politiken måste ta ansvar för att det finns utbildningsplatser för att vi ska kunna arbeta och utveckla energifrågorna och energibranschen framgent. Hur ser du på det? Men det beror på var man vill börja någonstans. Om man ska gå ner lite lägre i åldrarna så tycker jag att det är ett stort problem att man inte pratar mer om de tekniska yrkena som en självklarhet. Det känns som att utbildningen kanske är lite daterad i vilka ämnen man har. Att man sitter och syr med symaskin och inte lär sig programmering och så vidare. Så där skulle jag absolut behövas en uppdatering. Men också så tycker jag att syvkonsulenterna har en väldigt stor roll att spela i det här. Att de breddar sin syn lite på vilka yrken de tycker att folk ska söka till. För det är ju ofta där man... Det är de som pekar vägen lite åt den ändå. Och de har ett större ansvar än de kanske tror att kanske leda fler unga och kvinnor till teknikhållet. Inte åt andra håll. Men även till andra högskoleyrken. Det är samma sak om man tittar på juridik eller kanske HR. Att man pekar kvinnor lite åt ett annat håll eller så. Men är man i de lägre åldrarna så kanske det handlar mer om att uppdatera vilka ämnen man faktiskt håller på med i skolan. Så även om Torbjörn, han har rätt klart för sig, och även Carl som berättade att det finns massor med arbetstillfällen och det är långsiktigt och så vidare, att man kan få arbeta med det här i lång period. Det är inte någonting som egentligen man känner till särskilt väl idag i skolan och som du själv var inne på, studievägledarna. Nej, men det är inte så mycket man pratar om och så. Jag studerade naturvetenskap på gymnasiet, så många av mina vänner pluggar till ingenjörer och så, nu läser teknisk fysik eller civilingenjör och sådär. Och de har hittat dit på grund av tekniksprånget eller kanske PEP eller liknande initiativ. Och inte för att skolan har pekat dit eller visat vilken potential det finns. Men sen också om man kollar lite bredare på de här yrkena så tror jag att
ingenjörer kanske behöver bli lite bättre på att kommunicera vad det är de gör. De flesta har nog en bild av att det är ett väldigt tekniskt och kanske lite tråkigt yrke. Mm. Men det är ju väldigt brett och lämnar mycket utrymme för kreativitet också. Mm. Så det kanske skulle locka fler personer som har en viss spetskompetens och en vilja till att ha en liksom ambitiös karriär söker sig dit om man visar på vilken bredd och vilken kreativitet det finns utrymme för. Mm. Och jag tänker Axel, när man tittar, kärnkraften kommer möjligen vara kvar över en längre period om vi får tro branschen rätt. Men hur ska vi kunna arbeta tillsammans för att säkerställa att vi har personal för en säker drift många år framåt? Mm, men som jag sa så tror jag verkligen att vi kommer att behöva personal många år framåt också när det gäller hur vi ska förvara kärnbränslet. Jag träffade SKB igår. Och de har ju planerad verksamhet minst till 2085. Mm. Så att oavsett när sista reaktorn stänger så kommer vi att behöva den här typen av kompetens under en längre tid. Och då tycker jag det som Romina säger är väldigt klokt. Att vi behöver lyfta teknikyrken också i tidigare åldrar. Vi har stor brist på lärare i matematik och NO. Det är ett problem som vi måste ta oss an. Vi måste göra läraryrket mer attraktivt. Då tror jag att lärarlönelyftet är ett bra initiativ. Mm. Så vi måste verkligen jobba med utbildning. Mm. Romina, lärarlyft, mer utbildning och satsning på skolan. Håller du med? Ja, om jag gör. Jag blir alldeles lycklig när jag hör dig prata här. Nej, men verkligen. Det finns ju en anledning till att folk inte söker sig till läraryrket längre. Jag hade väldigt gärna blivit lärare. Jag tycker pedagogik är väldigt kul och så. Men man arbetar ju för att tjäna pengar delvis. Och det gör man inte som lärare. Men sen också den arbetsbelastning som lärare har. Att man, när man kommer hem från jobbet, inte får äta ostbågar och sitta i soffan och kolla på Let's Dance eller så. Utan man ska sitta och rätta prov och planera lektioner. Och det är en enorm stress de utsätts för. Och sen så får de ju inte valuta för det arbetet heller. Så det är riktiga kämpar som orkar vara lärare i de här tiderna. Det skulle jag gärna vilja göra mer attraktivt. Kul att du håller med. Mm. Då får jag fråga en sista fråga här vid bordet. Tror du, Axel, att branschen har varit för bekväm? Och nu kan vi tänka brett energibranschen. Tror vi att alla vet vad vi håller på med och lutar oss lite för mycket tillbaka? Jag tror att det kan vara en del av förklaringen. Och där skulle jag jättegärna vilja skicka med just det, att kommunicera om hållbarhet. Många av de stora hållbarhetsfrågorna kopplas ju väldigt nära till energibranschen. Och jag tror verkligen att många unga är intresserade av att jobba med svåra, kluriga hållbarhetsfrågor som vår generation kommer behöva lösa. Så där tror jag en av nycklarna finns. Mm. Vad tror du, Romina? Ja, jag håller med. Det här var ju lite förvånande. Vi kanske ska prata mer om kärnkraft. Nej, men jag håller absolut med. Axel har helt rätt i frågan. Härligt. Mm. Vi ska prata mer om kärnkraft, men jag ska be er ta plats i soffan där uppe. Varsågod. Och jag tänkte dessutom välkomna två till upp till soffan också. Och det är Ane och Anneli. Så jag tror ni ska få hoppa upp direkt, så ställer jag mig här och ställer lite frågor kring er. Och då ska jag presentera också, tänkte jag. Ane Håkansson, professor i tillämpad kärnfysik från Uppsala universitet. Och Anneli Hållgren, från chef för utvecklingsavdelningen på Strålsäkerhetsmyndigheten. Hjärtligt välkomna. Tackar. Tackar. Ja, jag kanske får börja lite grann med dig, Ane. Reflektioner på det ungdomarna säger här, som du van att arbeta i den här utbildningsmiljön. Reflekterar du över det här med att man kanske inte känner till det, man behöver gå ner lägre i åldrarna? Ja, det tror jag definitivt man måste göra. Alltså, tittar vi på det faktiska glappet mellan tillgång och efterfrågan på till exempel högskoleingenjörer, så är vi idag uppe i 20 000. Alltså, vi saknar 20 000 högskoleingenjörer. Mm. SCB pratar om att 2030 så är man uppe i kanske någonstans runt 50 000. Mm. Det här är ju en, skulle jag säga, en katastrofsituation för ett land vars välstånd så mycket bygger på teknikindustrin och en energiförsörjning och framförallt en elförsörjning. Mm. Det här måste göras någonting åt. Mm. Anneli, hur akut är frågan om svensk kärnteknisk kompetens?
Ja, så där riktigt akut precis här idag är det väl inte så. Jag vill börja med att säga bara att Strålsäkerhetsmyndigheten, vi har ett uppdrag att upprätthålla och utveckla kompetens inom hela kompetensförsörjningssystemet. Och det är väl därför jag är inbjuden här. Däremot är vi ju varken för eller mot kärnkraft utan för strålsäkerhet bara, så har vi rutat in den rutan. Vi har ju regeringen har ju uppmärksammat den här frågan. Mm. Och både utifrån de förändringar som pågår inom kärnkraftsbranschen och utifrån det perspektiv att vi som land har åtagit oss att ha en viss kompetens eftersom vi har ett kärnkraftsprogram. Och då har regeringen, som har blivit oroade då, gett oss ett uppdrag att tillsammans med industrin, lärosätena, göra en gapanalys kan man väl säga kort och komma fram till åtgärder för hur ska vi säkra kompetensförsörjningssystemet, allt ifrån från ax till limpa, från studenter som vill utbilda sig till att det finns utbildningsplatser och hela vägen till att industrin attraherar. Mm. Och det jag funderar på, att det är ju det här uppdraget, när ska det vara klart? Det ska vara klart i september 2018, så vi ser fram emot ett seminarium nästa år i Almedalen då vi kan presentera findings. Mm. Spännande. Mm. Torbjörn, ser du fram emot det här resultatet av det här uppdraget? Ja, absolut. Jag tror det är en viktig del. Men vi kan nog inte heller bara luta oss tillbaka och vänta på att den här rapporten ska bli klar, så att säga, utan här gäller det att jobba brett med att göra teknikyrket generellt. Vi håller med Ane, det här är ju inte en specifik kärnkraftsproblem, utan problemet är egentligen att det är för få ungdomar idag som söker sig till teknikyrken. Jag menar, energibranschen som helhet har ju ett, och ser framför sig ett bekymmer med kompetensförsörjning, men övrig industri har ju de problemen redan idag. Mm. Anna, jag tänker, du måste ju som forskare sett intresset för kärnteknisk utbildning gå upp och kanske gå ned också. Ja, det har gått upp och det har gått ner och det kommer att gå upp igen. Alltså det... Vad går det här näst, tror du? Ja, det kan ju inte gå så mycket sämre i alla fall, så att vi utgår från att det går upp då. Mm. Alltså, jag skulle ändå vilja hålla mig kvar lite grann kring hur landskapet ser ut, åtminstone utifrån min horisont och mina kollegors horisont här. Alltså, vi har ju ett läge idag där lärosätena förväntas producera ingenjörer, civilingenjörer, högskoleingenjörer, vad det nu är för någonting. Va? En del av dem har då kärnteknisk kompetens och andra har någon annan kompetens och så vidare. Mm. Grejen är ju att då finns det tre spelare som har ett ansvar här. Va? Det är statsmakten, det är industrin och det är universiteten och lärosätena. Då. Mm. Och särskilt statsmakten har ett väldigt stort ansvar här, skulle jag säga. Därför att ska vi kunna ha kapacitet ute på lärosätena att utbilda unga människor till exempel kärnteknik, då måste vi ha lärare till det. Mm. Och lärare, det är våra forskare. Mm. Så vi måste alltså se till att det finns forskningsmedel på bred front för att hålla igång verksamheterna ute på lärosätena. Och då pratar jag inte bara om projektmedel, utan jag pratar om en drastisk ökad finansiering av basanslagen till lärosätena, speciellt för kärntekniken. Men även också finansiering till de infrastrukturer som är helt nödvändiga för vår forskning och utbildning, som idag saknar finansiering. Mm. Allt det där måste hänga ihop. Sen har vi det här med antalet utbildningsplatser som statsmakten också har i sin hand. Mm. Den andra, ska vi säga, partnern i det här, det är ju industrin. Mm. Som ju faktiskt genom Svensk Kärntekniskt Centrum då har klivit in och något tagit statsmaktens ansvar av finansiering av verksamheterna ute på lärosätena. Det här är problematiskt, kan jag tycka, av flera skäl. Men ett skäl är ju att vi kan inte upprätthålla en långsiktig stabilitet i våra verksamheter på lärosätena med medel som är så starkt konjunkturberoende. Mm. Det är ett problem i sig naturligtvis. Och sen har vi lärosätena då. Mm. Vi har också ett ansvar att se till att det blir så mycket pang som möjligt för de här pengarna som kommer in. Mm. Och jag kan ju bara nämna det eftersom jag såg Christian Ekberg som är professor nere på Chalmers. Vi har nu då sjösatt det här vi kallar för SAINT, Swedish Academic Initiative for
Nuclear Technology, och som är en samarbetsplattform mellan Chalmers och Uppsala universitet för att vi ska kunna koordinera våra verksamheter för att få mer synergier av det här. Så att det är de här tre spelarna som måste pola ihop här på något sätt och få en mer holistisk syn på utbildningarna på lärosätena. Men som sagt, jag håller med övrigt också. Det måste finnas ett underarbete från grundskola, gymnasium och hela vägen upp också. Reflektioner från våra unga politiker på det Anne säger. Fler utbildningsplatser? Ja, men jag håller... Hörs jag? Ja, nu hörs jag. Jag håller väldigt mycket med om att det krävs olika aktörer. Det är såklart det perspektivet vi pratade om innan med grundskolan, men också synen på branschen och så. Men det är klart att vi politiker också har ett större ansvar än så. Mm. Så det vi kan förvänta oss, det är fortsatt fokus egentligen på, vi har pratat i Almedalen på många olika seminarier om behovet av kompetens och flera in till energibranschen, både på förnybar sidan men så, också på kärnkraften som idag. Då tänker jag, PEPs resultat här förvånade dig att man inte riktigt visste, man nämnde inte kärnkraften. Ja, nej, ja och nej. Alltså grejen är ju fram till 2011-2012, något i den där stilen, men så hade vi ju faktiskt ett stort intresse från studenterna för kärnteknik. Och påfallande många, utav åtminstone våra studenter i Uppsala då, som gjorde sina examensarbeten, det var faktiskt en majoritet, det var då kvinnliga studenter som såg kärnkraftsindustrin som en stabil arbetsgivare som liksom, ja, höll i länge i tiden då, så att säga. Men det där är en känsla av liksom att där har ju, även om då industrin förtjänstfullt då gått in och stöttat finansiellt verksamheterna, så har man ju inte gjort särskilt mycket för att göra sig attraktiv för ungdomarna här, va? Trots att man har ju en teknik som är ju så att säga den bästa tillgången branschen har. För det här tycker ju studenterna är egentligen i grund och botten en sexig teknik. Det är jätteskojigt alltså, man är ingenjör och får jobba med kärnkraft. Va? Men om man inte ser arbetsgivaren bakom det här som en partner, alltså, då tappar de intresset. Va? Måste ju fråga dig, Torbjörn. Har ni rätt? Ja, det kan. Jag tror vi har en hel del att göra när det gäller att visa på hur spännande det är att jobba med kärnkraft då. Jag har ju själv faktiskt haft förmånen att jobba med alla olika tekniker och delar av värdekedjan inom energisektorn. Jag har jobbat med elförsäljning, eldistribution, jag har jobbat med vattenkraft, vindkraft och så vidare. Och nu är jag ansvarig för kärnkraften och det är nog det mest spännande och roligaste jag har jobbat med. Så att, jag håller med om att vi borde kunna göra bättre reklam för vår bransch. Men det är klart, det är en bransch som har varit ute mycket i liksom blåsväder. Och som sagt, bara så sent som för ett år sedan var vi själva tvungna att gå ut och faktiskt säga att det kanske inte finns en framtid i branschen. Nu är ju läget helt annorlunda. Nu ser vi ju den här framtiden. Och precis som Axel också var inne på, så har vi ju SKB som jobbar med ett slutförvar av både utbränt kärnbränsle och annat radioaktivt material då. Som kommer att finnas i många, många år till. Då pratar vi faktiskt framåt 2080. Så. Ska vi komma tillbaka till pepparna här. Vad är viktigast när en peppare söker sitt första jobb? Några reflektioner, vad brukar man säga? Ja, det är väl som vi pratade om innan, lite motsatsen till vad kärnkraftsbranschen ses som. Utan man vill ha ett dynamiskt jobb och man vill jobba i framkanten med nya tekniker, och då är det ju kanske inte Vattenfall man tänker på i första hand, eftersom många vill jobba i R&D på Volvo och Saab då, i alla fall där jag kommer ifrån. Och då ser man inte det inom Vattenfall, och det kan väl jag också som student på Chalmers, att då är det ju Volvo och Saab som syns. Vattenfall står ofta i ett litet hörn för man vet vad de håller på med. Så. Ja, Torbjörn, det måste du nästan få reflektera. Ja, det måste jag ju faktiskt säga. Att det är ju tråkigt naturligtvis om det är så uppfattas. Men om ni tittar på de här seminarierna som vi har haft de senaste dagarna, så jobbar vi ju faktiskt med fordonsindustrin i allra högsta grad. Vi håller dessutom på att lösa klimatfrågan inom industrin i övrigt. Genom att elektrifiera delar av då kanske stålindustrin.
cementindustri och så vidare. Va? Så att det finns fantastiskt spännande jobb och mycket forskning och utveckling också inom Vattenfall. Anneli? Jo, även jag kan också förstå den här bilden av, för man pratar ju gärna om förändringen, och förändringen är ju just nu att några reaktorer ska avvecklas. Så vi höll själva på att gå i den, så att säga, fällan på myndigheten tills vi liksom började prata om att sex reaktorer ska ju fortfarande drivas. Och vi har precis gjort en... Vi har intervjuat nyckelpersoner på myndigheten om vad man tycker är roligt, varför man jobbar hos oss. Och egentligen är det kanske tre saker som då utkristalliseras. Dels att det är ett sånt samhällsviktigt jobb då, som det ju blir där man är på myndigheten, där vi är med och normerar och sätter kraven. Vi jobbar påverkar säkerheten internationellt. Sen pratar man också om att man får alltid fortsätta utvecklas. Vi har ju hand om, så att säga, de komplexa frågorna, inte de här rutinärendena, de kommer ju sällan till myndigheten. Men man får alltid utmanande uppgifter att ta tag i, och det finns alltid erfarna kollegor att lära av. Så det är ett ständigt utvecklande. Och sen nämnde man också den här delen som skiljer just kärnkraftsindustrin från andra, och det är ju att den säkerhetskritiska faktorn ändå är så viktig, att det tillför en nerv. Och det kanske är den du talar om också när du säger att kärnkraften har varit den mest spännande. Så pratar man med medarbetare på myndigheten, så ja, det är ett taggat gäng som tycker det är oerhört intressant att arbeta. Romina, känner du igen de här att få jobba med någonting samhällsviktigt? Är det viktigt för ungdomar idag när man pratar utbildningsfrågor? Ja, absolut. Ja. Det tror jag. Men jag tror också att man kanske har lite högre krav än tidigare på att ha en arbetsgivare som har erbjuder en variation inom yrket och lämnar utrymme för mycket kreativitet och varierande arbetsuppgifter. Och det tror jag är någonting som många söker och kanske blir lite avskrämda av mer tekniska utbildningar. Så, när de tänker sig att de ska sitta med någon specifik fråga på ett kontor länge istället för att se vad är ingenjörsyrket och många andra inom det området erbjuder. Så som sagt, jobba mer med kommunikation, så tror jag väldigt många hittar dit. För det är ju som sagt väldigt, väldigt bra utbildning och väldigt roliga jobb man sedan hittar också. Hur ser du på det, Axel? Känner du igen det här samhällskritiskt, samhällsviktigt? Ja, jag tror verkligen att många unga lockas av att jobba med stora samhällsfrågor. Och det var lite som jag var inne på innan också, att jag tror verkligen att många kan lockas av energibranschen just för att det finns så många stora och viktiga hållbarhetsutmaningar. Mm. Så jag tror verkligen att det är en väg framåt. Precis som Romina säger, att kommunicera att vi står inför många stora utmaningar när det gäller miljö, när det gäller klimat, när det gäller avvecklingen av kärnkraft, och att nyckeln till att lösa de utmaningarna helt eller delvis ofta finns i energibranschen. Mm. Arne, jag reflekterar det du säger, men vad tror du måste till nu för att vi ska få ett uppsving, att Torbjörn ska få sina 700 nya intresserade kollegor på kärnkraftssidan? Ja, alltså två konkreta saker från statsmaktens sida. Det är återigen det här med att tillställa forskningsmedel. Mm. Alltså, man kommer inte ifrån det. Och det är, alltså, många gånger så hanterar man den typen av medel ungefär så här, att här finns det projektmedel att söka. Men det förutsätter att det finns forskare som kan söka de här pengarna. Och jag fångas lite grann vad du sa här, att ungdomarna idag kanske har en lite större kravbild på vad man vill pyssla med i livet, så att säga, och vilka villkor man får. Och det gäller i hög grad våra unga forskare också, alltså de som är våra lärare då. De måste få någonting kul att jobba med, va? Något kreativt, någonting som man inte har gjort förut, va? Och inom kärntekniken, fine, då kan vi prata om det här man brukar kalla för generation 4 tekniken då, va? Som är väldigt spännande, tycker människor. Men då måste man ju också kunna erbjuda dem en basplatta att stå på för att därifrån söka forskningsmedel, projektmedel. Och den basplattan är väldigt racklig idag, va? Och det gör ju det att vi behåller inte folk inom akademin längre. Tyvärr är det så. Vi kan inte förnya tidsbegränsade tjänster längre, och till och med seniorer slutar nu och går till annan verksamhet. Mm. Så det där måste till. För i alla fall så är den här diskussionen ganska meningslös, om man säger så. Kan vi inte ha kvar vår kapacitet att utbilda folk, jag menar, då är det som det är. Så det där måste till. Mm.
skogen. Absolut. Håller du med? Är det en av de viktiga delarna? Ja, det är det absolut. Och som Arne var inne på förut, så inom industrin, så vi drar liksom vårt strå till stacken. Sen så är vi konjunkturkänsliga och vi har haft det rätt tufft några år nu. Men jag håller med om att staten måste också bidra här. Mm. Och det är ju också så, det måste man ha klart för sig, att även om vi inte har kärnkraft så kommer det finnas behov av kärnteknisk kompetens och liksom radiologisk kunskap. Mm. Vi har ju inom sjukvården, tandvård. Mm. Det finns mycket industriella applikationer också där man använder strålkällor och så vidare. Va? Så det här är ju en kompetens som vi som nation behöver. Mm. Och då är det naturligtvis viktigt att vi har inom just universitet och högskolor, att det finns kompetens där. Att man kan utveckla den och forska. Mm. Romina, jag tänker en av de saker som Torbjörn har pratat om tidigare på ett seminarium här är vikten av att få in mer mångfald i energibranschen. Hur viktigt är det, om jag ställer frågan till dig, jämställdhet och mångfald in i energibranschen? Jo, men absolut. In i alla branscher, tänker jag. Men det är ju kul att man ändå ser en utveckling, att fler kvinnor kanske vågar ens tänka på de här yrkena som alternativ. Mm. Och det är mycket tack vare, ja, men det ni från Peppa har nämnt tidigare, att man visar upp förebilder är ju jätteviktigt, och också visar att det finns utrymme för entreprenörskap och, jag har sagt det så många gånger, men kreativitet och att det finns attraherande bitar i det. Mm. Men det, jag tror inte så mycket på att man styr folk åt det hållet, utan snarare att man visar upp lite vad det är och låter folk välja mer själva. Mm. Så jag tror inte på att man ska liksom enskilt söka sig efter vad är det kvinnor vill ha, eller vad är det som gör att mångfalden söker sig hit, utan mer bara att man visar upp det som en tillgänglig grej, så tror jag att folk hittar dit rent. Mm. Så. Men verkligen, det känns ändå som en positiv utveckling att man visar att kvinnor absolut kan vara ingenjörer och söker sig till de här lite mer svåra yrkena. Så. Håller du med, Axel? Ja, jag håller verkligen med, och det här är ju otroligt viktigt. Och branschen har en stor roll. Initiativ som PEP är ju såklart helt fantastiska. Det behövs förebilder som visar på jämställdhet i branschen. Men jag tror också att vi politiker har ett väldigt stort ansvar. Och då är det inte branschspecifikt, men att skapa en mer jämställd arbetsmarknad på många fronter. Så det är otroligt och vad är det för frågor ni som unga politiker tar med er in i diskussionen? Det har varit väldigt mycket energiseminarium. Jag har nu berättat att ni har varit på flera själva. Vad är det för något ni tar med er in nu i arbetet, det politiska arbetet framåt när det gäller utbildningsfrågor? Ja, för mig är ju en hjärtefråga SYV-konsulenter. Jag själv har haft erfarenheten, och jag vet många omkring mig som har haft erfarenheten, att man lyssnar mycket på vad det är, även om man kanske inte säger det rakt ut, men vilka signaler man ger till elever. Så det handlar inte bara om vad som händer i klassrummet, utan också att man har en tydlig vägledning där SYV-konsulenter får spela större roll i hur eleven tänker, vad den har för mål med sin utbildning och vart den ska. Så jag har drivit väldigt hårt i partiet att man ska ha, att SYV-konsulenterna ska spela en större roll i elevernas utbildning. Och det har vi igenom nu i en liten arbetsgrupp, i en rapport. Så får vi se vad det blir av det. Men det tror jag skulle ha en enorm skillnad i att man är lite mer genuspedagogisk i det tänket. Att man är väldigt noggrann med hur man uttrycker sig när man pratar om vad kvinnor ska ha för yrken och vad män ska ha för yrken och så vidare. För att det är där det kommer en tydlig skillnad. Det är redan i skolan och hur man... Vad folk som är omkring elever och barn tänker att de ska göra. Det är det som sätter sig. Så. Mm. Håller ni med? Jag håller med, och jag tar också verkligen med mig det vi pratade om tidigare. Att det också handlar om att börja i tidig ålder. Och att jag tror att verkligen, som jag nämnde innan också, att lärarfrågan är väldigt viktigt. Att vi måste kunna attrahera duktiga och kompetenta lärare, framförallt när det gäller matematik och naturvetenskap. Det är ett väldigt långsiktigt perspektiv, men jag tror att det är otroligt viktigt för att säkerställa framtida kompetens. Mm. Sofia och Anna, ja. Ni sitter och reflekterar här över det. Ja, men precis. Vi håller ju med om det här att man behöver börja tidigare. För de gymnasietjejerna vi möter i vårt mentorskapsprogram har ju oftast en bild av vart de vill. Och nu har vi alltså förmånen att ha ett så pass bra program att vi har lyckats omvända vissa tjejer. Men vi behöver ju fler. Och vi efterfrågar väl ett
intresse från industrin i lägre åldrar också, så att man verkligen får veta vad det innebär tidigare, så att man kan göra sig en bredare bild när man vet vad fler branscher innebär. Så problemet är ju att det är många som har en felaktig bild om vad man gör som ingenjör, och främst energibranschen tror jag. Det är många, när vi har varit ute i gymnasieskolor, som säger, när vi säger, men vad gör egentligen en ingenjör, som svarar, nej men min pappa jobbar som det verkar inte så kul. Så här, ja, vi är inte intresserade av det här. Vad säger du, Torbjörn, när du hör det här? Ja. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. En av reflektionerna som man kan göra på scen här är att industrin har ett stort ansvar utöver anslagssidan. Och ni är ju själva inne på också att även i yngre ålder så kanske industrin måste vara tydliga med vad kan man göra där. Ja, men jag tror som Anna är inne på att vi måste faktiskt träffa ungdomar tidigare. Alltså innan man gör de här valen, eller innan man börjar liksom fundera på i vilken riktning man går. Och det är ju ett jättehot om det saknas 20 000 högskoleingenjörer redan idag, och du sa 50 000 va? 20... Ja, 30 någonting. Ja, och det är liksom, det här måste vi ju faktiskt göra någonting åt. Så att vi är ju ute en del på skolorna i de områden där vi är aktiva, och då är framförallt kanske Östhammar eller Forsmark då, va? Ringhals, på en del vattenkraftskommuner också. Och där kan vi träffa liksom ungdomar som är lite yngre. Men det är klart att vi kan ju inte nå ut till alla högstadieklasser till exempel. Det finns inte en chans. Romina? Jag kommer att tänka på att man ser ju inte ingenjörer så ofta i liksom aktion. Man ser inte vad de gör. En tandläkare träffar du när du går till tandläkaren. En lärare träffar du när du går i skolan. Och byggarbetare ser du på gatan eller så. Men ingenjörer sitter ju lite instängda sådär. Så det kan vara just det. Bra att visa upp yrket lite mer. Men det är ju sant att det, som Anna tidigare nämnde, att man ska ju inte förlita sig helt på att så här, olika företag och marknaden ska lösa allt. Utan det kan ju också politiken ha en roll att spela, att visa upp vad det är. Så det här är ett samarbete? Absolut. Vad bra. Då ska jag be att få reflektera. Karl har suttit och funderat. Så att, låt oss träffas där nere, får vi se vad du har tagit till dig från dagens dialog. Ja, det har varit väldigt intressant att se angelägenhetsgraden som alla verkar vara överens om. Alltså det här med 20 000 ingenjörer saknas idag, och ytterligare 50 000 2030. Det är ju naturligtvis en katastrof för all teknik. I Sverige. Sen så är det uppenbart vilket storartat och viktigt arbete PEP gör. Men det räcker ju inte, utan det måste andra aktörer också göra. Uppenbarligen måste vi som industri kommunicera mycket mer omkring möjligheterna med all energiverksamhet, och i detta fall naturligtvis med kärnkraft. Bredden och djupet i de möjligheter som finns att arbeta där. Vi talar om variation och kreativitet. Jag tyckte också att Anna och Sofia är väldigt klargörande när hon säger att det är många som inte har tänkt på eller reflekterat över kärnkraft som ett alternativ. Därför att man har en bild av att kärnkraften ska stänga, inte att den ska drivas in på 2040-talet, att det behövs radiologisk kompetens långt senare. Så att han underskattar möjligheterna, och det är någonting som många måste hjälpa till med, men inte minst industrin. Och du är kommunikationschef. Du måste ha fått med dig väldigt mycket matnyttigt. Absolut. En sak som vi gör nu ändå, vi behöver säkert göra mera. Vi kommer till hösten att starta en rekryteringskampanj för kärnkraft, Nuclear Trainee Program, som vi startar, och det kommer vi driva till höst. Kommer säkert att komma igen i många, många andra former. Det är ett exempel. Mera behövs naturligtvis. Jättebra. Jag tycker att vi har fått en väldigt mycket goda råd ifrån den här panelen, och får jag sammanfatta lite kort att det handlar ju om tillsammans samarbete, politiken, lärosätena, myndigheter, men vi i branschen har ett väldigt stort ansvar, och här finns ett antal väldigt duktiga och entusiastiska unga personer som jag tycker vi belönar med en stor applåd, och tackar hela panelen.